Hej! I den här filmen så ska jag visa åt dig två olika saker. Det första har att göra med linjens ekvation, om den skrivs i allmän form eller egentligen på något annat sätt än det som jag har varit vana vid hittills, alltså y är lika med kx plus b. Det här som står här är allmänna formen, det vill säga att alla termer är till vänster, det vill säga en term med x, någonting framför. En term med y, där kan finnas något plus minus något tal framför, och sen en konstant. Det vill säga alla termer sätts till vänster. Och så blir det lika med 0 till höger. Och om du då ska rita en sån här, vad gör du då? Jo, ett sånt exempel ska jag ta först. Det här exemplet, så då, den är inte riktigt skriven den här ekvationen i allmänna formen, eftersom om du märker här är inte lika med 0, utan här är lika med 4. Men i princip ska jag kunna skriva den här fyran över på den här sidan också och börja jobba därifrån. Så det här nu slipper du ett steg. Men för att kunna rita den så vill du ha den i att den ska se ut som y är lika med kx plus b. Det vill säga y-termen till vänster, ingenting framför och allting annat till höger. Så det ska du börja göra. Skriv om den här så att den ser ut så där. Skriver först upp själva ekvationen. Och sen börjar jag jobba genom att använda mig av helt vanlig ekvationslösning, alltså väggen. Och så titta, vad vill jag ha bort? Jo, vänstra sidan ser annars helt okej ut, men här är det plus 2x till vänster. Och det vill du ha bort. Och för att få bort 2x så sätter du bakom väggen minus 2x. Eftersom 2x minus 2x är 0 så blir det till vänster bara y kvar och till höger 4 minus 2x, men du är van att se det i den här ordningen, så jag skriver minus 2x först. Så minus 2x plus 4. Och nu har du det i en form som torde vid det här laget vara bekant för dig. Och då börjar vi att rita den. Börjar med skärningspunkten med y-axeln. Den ligger i 4. Så där lägger jag ett litet kryss. Den kommer att skära y-axeln där. Sen ett steg till höger. Och det som står framför x är riktningskoefficienten, så mycket lutar linjen, minus 2. Så jag går två steg neråt där. För ett till höger, två steg neråt, så att jag får de där tre punkterna. Nu kan jag dra min linje. Så. Alltid med en linje sen. Ritar den över hela koordinatsystemet som du har. Så lägger man in linjens ekvation. Och nu sätter jag in det som stå i uppgiften och inte det som jag har använt för att kunna rita den. Så där är det som står i uppgiften. Rita den här linjen. Den andra delen är att kontrollera om en punkt ligger på linjen. Du kan förstås göra det genom att rita, men du kan också göra det genom att räkna. Och här har jag tagit faktiskt samma linje som jag just ritade, så jag kan kontrollera det den vägen. Genom att kolla att punkten 1, 3, 1, när jag ser genast att den inte ligger där. Men hur skulle du göra om du skulle räkna? Jo, då lägger du in istället för x lägger du in en etta där och istället för y lägger du in en trea. Det vill säga 3 är lika med minus 2 gånger x var 1 plus 4. Nu jobbar du vidare med dina uträkningar neråt. Så jag ser trean, på den sidan kan jag inte räkna någonting. Minus 2 gånger 1 är minus 2 plus 4. Och så får jag 3 är lika med minus 2 plus 4 som är 2. Det här stämmer ju inte. 3 är inte lika med 2. Det här är en motsägelse. Det stämmer inte. Du kan också dra streck över ditt likamedstecken. För 3 är inte lika med 2. Eftersom du fick olika tal på båda sidorna så kommer det här betyda alltså att den här punkten ligger inte på linjen. Skulle du ha fått samma tal på båda sidorna så då ligger punkten på linjen. Så svar, nej, ligger inte på linjen. Lycka till med att rita grafer när de inte är givna i direkt den här formen och att räkna om en punkt ligger på en linje.